Det är underbart att ligga på Svaj, men det är lyxigt att ligga i marina. Tänk bara, obegränsat med vatten att kunna tvätta segel och båten med. Baby left and I to take you so baby left it's a little baby show take you so baby left and I to take you so baby left it's a little baby show take you so baby left and I to take you so baby left it's a little baby show take you so baby left and I I förra avsnittet besökte vi Syrakusa där vi låg en vecka innan vi seglade vidare till vårt mål för vintern, Marina di Ragusa. Marinan MDR är känd för sin stora liveaboard community. Man tecknar kontrakt i 7 månader från den 1 oktober till den sista april. För oss 2022 kostade 1980 euro inklusive el och vatten. I detta avsnittet blandar vi båtprojekt med aktiviteter som händer i marinan. Med 60-70 liveaboards så är det allting något på gång. Dricker ber. Ja. Och lite barbecue. Alla tar med sig det man själv ska äta och så lite grann till alla andra. Ja, I'm a really good photographer. Men det är även viktigt med båtprojekt. Nu får jag äntligen solskydd som jag har tjatat. Det här blir jättebra. Fint att spegla sig med. Ja. Ja. Vad har du för båtprojekt idag, Alf? Fylla ketchup på ketchupflaskor. Är det ett vanligt båtprojekt? Nej, det gör vi en gång i månaden. Vi har fått en sån fin stor spann med ketchup. Det var en värdefull present. Verkligen. Har vi fått av Beyond och Freja. Vi besöker Catania innan vi flyger hem till Sverige där vi hälsar på nära och kära ett par veckor. Taipan ligger tryggt i hamn i Marina di Ragusa medan vi är borta. La tua collega
Avanti che qui i signori sono incattiviti, Milli, dai. senza di me non può cominciare lo show. Lite småsvalt är det. Ja, nej, får du doppa dig. Är det gott? Ja. Will we go back swimming to the marina? Ja. New year. Happy New Year. Nu har vi beställt litiumbatteri. 280 ampere. Från en firma i Tjeckien. Så att får vi fel på den, de importerar dem från Kina, men vi har köpt dem där så vi kan reklamera det. Ja. Och sen har vi beställt själva från Kina. BMS'er. Och nu läste jag precis på nätet att man ska passa sig för att uppdatera softwaren på denna. Aha. Men det blir ett senare bekymmer. Och sen har jag mätt spänningen på dem. Och det är 3,28 volt i varje cell. Nu ska vi ändå ladda upp det. Och sen så ska vi mäta cellerna igen och låna någon annan fin laddare till det så att vi får dem verkligen perfekt balanserade. Och sen så läste jag på nätet. Ops, du får absolut inte lov att seriekoppla litiumbatterier. För BMSen tar stryk eller vad det står. Och då blir det iskall. Men detta är ett batteri. Man får inte seriekoppla flera batterier. Men jag ska ju koppla ihop cellerna till ett batteri. Ja. Och då kan man seriekoppla det. Okej. Är jag nästan säker på. Så. Men jag är väl ganska säker. Så, Annars kommer vi att meddela om inte det var en bra idé. Och sen så är det bra med detta. Ja, det blir slut på detta projektet i så fall. Okej, fortsättning följer då. Så nu har vi seriekopplat dem. Kommer att sätta på någon, jag ska låna grannens litiumladdare. 20-30 ampere laddar det. För att få upp alltihopa. Hela det här batteriet. Sen tar vi loss de här igen. Och låter varje cell vara separat. Och så ska vi låna en annan sorts laddare. Så ska vi ladda varje cell så vi har exakt samma spänning i de 4 cellerna. Sen ska vi sätta ihop det. Sen ska vi sätta det på sin avsedda plats. Sen ska vi koppla solcellerna till det. Och den här BMSen. Och sen ska vi ta vår inverter och sätta på denna. Och sen så ska vi koppla ett 220-uttag till vår inverter. Och sen så ska vi låta detta vara ett separat elsystem på båten, vilket gör att vi kommer att få 220 ström på båten utan att slita på våra blybatterier och blybanken. För den är fortfarande hyfsat frisk så den ska få leva något år till. Sen när den tar slut så ska vi utöka vår litiumbank, flytta den och göra den till en konventionell förbrukningsbank också. Men så kommer det inte vara nu, utan det kommer bara driva invertern så vi får 220, vilket gör att vi kan koka kaffe på morgnarna när vi vill. Vi kan Jobba med datorn sent på kvällarna. Vi kan dammsuga, köra mikron och det har vi kunnat göra innan också med invertern. Men då har vi varit rädda om våra blybatterier så att vi har bara gjort det mitt på dagen. Så nu så kommer vi att kunna använda detta dygnet runt. Så begränsningen sen blir inte våra batterier. Begränsningen sen blir våra solceller. För vi kommer dela upp våra solceller så att hälften kommer mata detta, hälften kommer mata blybanken. Jag tror ändå det kommer att bli bra. That's the plan. Så detta är nu det första här. Plans are made to be changed.
Ja, men det här blir bra. It's not that kind of plan. Don't you worry about a thing. Okej. Och hur går det för dig här? Ja, det går framåt. På ditt cellprojekt. 2 laddare, 2 to go. Är det så? Ett är helt färdigt. Ett håller vi på att ladda här. Och ett har han där borta. Och ett har här bort och laddar där borta. Ja. Så det tar tid att ladda de här i alla fall. Ja, det gör det. Och den här stackaren, han är sist. Point of no return. Oj då, Ja. grannen kastar ut vasken. Se där, ja. Ja, tänkte slå ett utekök. Ja. Sätta grillen här jämte så är det perfekt. Jag har hört att det är sjukt modernt nu. Ja, det är det. Ja. Så att Det är bra då. lätt att leda av det också vattnet. Du behöver bara dra upp det. Du kan till och med ta och sätta det här på sidan från och dusch. Ja, perfekt. Sånt ska vi också bygga, älskling. Ja, Ja. vad bra. Det blir nästa på projekt. Det kom med på GoPro kan jag säga, hela detta. Jag misstänker det. Ja. Båtprojekt skriver vi. Så, nu har jag varit och hämtat vår landkabel från bryggan. Och sen har vi då fullskaletestar vi vår anläggning. Med 280 ampere litium. Och så då BMSen kopplad och sen så lite klena kablar kanske fortfarande. Men det här är ju fullskaletest. Säkring och ja. Och sen har vi invertorn. Och det är den vi har spänningssatt. Och sen då så ska vi då plugga i denna så ska vi få landström fast från vår inverter. Så. Och så har vi en app här. Så 13,3 volt, det sjunker rätt så fort. Och just nu så gör vi då av med 6,5 ampere. Då har jag datorn igång. Datorn igång, ja. Och det är väl egentligen det. 3,34 volt är de på allihopa i princip, ja. Så nu tänkte jag då att du ska gå ner. Vi bara se om det händer någonting. Så slår vi på vår batteriladdare där nere. Så kan vi ladda blybatterierna. Och sen så ska vi prova att sätta på vår varmvattenberedare också. Du kan sätta på batteriladdaren. Ja, då sätter jag på den. Ja. Check på det. Ja. Strömförbrukning gick upp till 9 ampere. Ner till 4. Batterierna är väl fulladdade så det är därför. Stäng av den då igen. Yes, den är avstängd. Ja, och så spolar du lite varmvatten i kökskranen. Kör varmvatten. Ja. Så. Och så sätter du på varmvattenberedaren. Nu borde ju strömförbrukningen sticka iväg. Varför gör den inte det? Jag spolar lite mer varmvatten. Ja, stäng av där. För nu ska den ju gå igång. Vad lustigt. 3,5 ampere bara. Nu så händer han ut. Ja. Och nu ligger den och tar 113 ampere. Nu jävlar händer här saker. Men ja, den ligger stabilt där.
OCD, yeah, I know. Okay, 500 on the door. We add 11 grams of salt, then you put a bit of sugar or honey. Now we go for half a liter of water, and we will add again. As a reminder, you had 50 grams, we had 50 plus 50, you have 150, so you take 100 grams of this in the water and mix it. I do it because I'm gonna give her and to Lucille. Perfectly understand. Angry? Why? We got a towel. Red makeup. Look at it. I leave my spoon like this in the dough. So I call it like the cardinal stretch and fold because it's north, west, south, east. So you would, with your spoon, you would take it like this, take it, and yes, you can. Så, sördegen skulle in i en plastpåse i kylskåpet över natten. Det har varit det i kastningen av ugnen. Det har varit det i en timme nu. Så här ser då vårt första båtsurdegsbröd ut. Delicious! Har jag äntligen lyckats med bröd? Har du smygsmakat? Smakar lite Nå, godaste brödet du har bakat eller? någonsin. Äntligen har jag lyckats. Det tackar vi Jim för på Sailing Bateau. Eller Bateau. Tack så mycket. Nu kan jag inte vänta längre. Nu måste jag skära i det här brödet. Och se hur det ser ut. Vi har ju experimenterat en del här med bröd i airfryern. Det låter knaprigt. Gott. Hur ser det ut på insidan? Ja, kanske lite... Någon mer minut kanske, men ja, det ser gott ut. Det är gott fastän det kanske inte är helt genombakat. Men mumma. I natt har det blåst ordentligt efter 3 veckors i praktiken vindstilla väder. Så har det blåst upp mot 47 knop nu på morgonen. Det är vissa som har mätt. Vi har en Facebookgrupp där man kan skriva, och då var det några som hade fått upp till 47 knop i byarna. Eller ja, 47 knop. Så här stilla är det ändå i vattnet. Jag ska gå ut och se hur det ser ut utanför. Det blåser från väst. Rejäla vågor ute på havet. Vi ligger hyfsat stadigt ändå här. Idag var det väder. Om en timme ska jag spela paddel. Det blir spännande. Utomhus.
Då är seglet nere. Har vi pratat med grannen? Snällt. Ja, han kör oss till segelmarken imorgon. Med segel och allting. Vi som bor på våra båtar mer eller mindre på heltid försöker alltid hjälpa varandra. För man vet inte när man själv behöver hjälp nästa gång. Om man säger någonting sen så är det något som händer. Häromdagen så har vi tittat på en airfryer. Så vips hade vi en från en granne som skulle göra av med sin. Hur ser det ut, älskling? Det som ligger där i botten. Det låg som en tjock hinna här uppe på förfiltret. Så det blir till att öppna tanken. Ta ut den dieseln som är där. Rengöra tanken. Dieselbacks av något slag. Det har vi att göra. Vi har lite många projekt på gång nu så vi har ett mindre kaos i båten. Allt har tömt akterhytten, sådana som på mikron och något annat jag har kastat in. Dyker vi ner i dieseltanken. Gunk. Just nu ser jag inte det men... Eller vi tömde i fjol, eller hur är det nu? Nej. Vi tömde I fjol sög vi upp smuts och skit på botten av tanken. Ja. I år så tömmer vi tanken ordentligt och rengör den. För nu när vi tog loss filterna så hade vi gegga i dem. Eller i förfiltret. Alf har egen svampodling i dieseltanken. Nu jävlar är det. Våra 4 svampodlingar. Kefir, Scoby, kombucha, sördeg och Alfs dieselbugs. Så här ser det sen ut. Sista 5-6 literna som vi sög upp. Så ska det inte se ut. Här pysslas det. Vad pysslar du med? Jo. Jag hade monterat ett Jabsco kolfilter här innan. Ja, på väggen. Där ja. Till... Filtrerat vatten. Men det läckte ju. Det började läcka. Och samma vecka så börjar båtkompis sånt Jabsco-filter läcka också. Så nu Stora läckarveckan. har vi varit och köpt riktiga grejer. Jabscos jävla skit. Det är lite stort kanske. Men det här blir kolfilter till dricksvattnet. Så det blir bra när det är färdigt. Det blir bra när det är färdigt. Vad händer här? Ljudisolerar vår watermaker-låda. Jaha. Så det blir lite tystare förhoppningsvis nästa sommar. Ja. När vi kör watermaker. Det kommer att bli skitbra detta. Vad är det för någonting? Det är hemmagjord limoncello. 95% i sprit. Ja, vad bra. Så det börjar likna något. Är det roligare att rengöra vindsjarna då? Skål! Är det roligare att rengöra vindsjarna då? Ja. Nej, men ni tog det! It's up to you. I mean, it's quite expensive. If you want, I mean, this one is about my age. You probably need to do like this because when the sun is not there, you need to be able to see the horizon. Ja. Och vad gör man? När det är skitväder i marinan. Biscotti. Biscotti i airfryern gör man. Ja. Gör man. Så då är det Och en enda röra. inneprojekt. Ja. Och jag ska sätta LED-belysning här bak.
Vi har fått slänga fram en massa grejer härifrån. Så vi får en liten hänger och lampa där. Jag tänkte använda den strömbrytaren. Och så ska vi dra en ledslinga bak. Här lite snyggt så vi får riktigt bra lyse. Så kan man göra när det regnar i marinan och blåser. Hej. Hej. Vad händer här idag? Are you multitasking there? Idag vänder vi kättingen. Det är den använda delen. Det är den använda delen. Och det är den oanvända delen. Vi har 70 meter. Men vi ankar sällan med mer än 25-30 meter. Så skiftar vi den. Så kanske det tar några år till innan den börjar rosta för jävligt. Jag får visa vår ankare. Smart. Ja, detta är ju den gamla ankare. Det är 15 kilos rockna. Just det. Reservankare. Och den här syns ju inte. Nej, det kommer synas på. Vill ju säga att den här marinan är väldigt trygg i dessa vindarna. I nästa avsnitt fortsätter vi med våra båtprojekt samt åker på sightseeing på Sicilien. Och så vill vi passa på att hälsa till två av våra yngre tittare. Sigrid och Wilhelm på SY Pärlan ifrån Ystad. Vad roligt att ni har hittat vår kanal och tycker om att titta på det. Ett stort hjärtligt tack till Pontus och Mia i Lomma som skänkt en peng till framtida båtprojekt. Skål för dig. Så. Hej då Marina di Ragusa. Tack för denna gången.